Tålesneval på värsta slottet här alltså. Vi rullade in på gården och tänkte att ja, är detta rätt ställe verkligen? Satt en gammal tant och en gammal gubbe vid ett bord, men ja, det är de som äger detta huset och har hotell här. Så att tanten visade sig upp här på översta våningen. Lilla tanten här, hon gick upp för det är många trappor och hon kämpas upp för trappan här och sen så kom hon fram till en garderob och bara öppnade den här dörren så där låg nycklarna till vårt rum. Deras nyckelskåp liksom. Garderob. Ja, jätteskönt. Chris, vad var det bästa från dagen? Jag tror fast att det är ett lopp mellan det här boendet och lunchen. Alltså? Lunchen. Lunchen. Bästa lunchen. Mm. Det var en trerätters. Och det var så gott. Och det var musslor igen. Det är ju alltid gott. Det gillar vi. Vad var det sämsta, Emma, från dagen? Idag? Ja, det var ju att jag inte fick bada. Jag fick inte ens bada fötterna för badvakten. Varför inte då? Varför då? Det hade börjat brinna i avloppsreningsverket igår. Så de var rädda att det hade blivit utsläpp. Så att vattnet var förorenat på stranden. Och det var tydligen farligt, tyckte de, även för mina fötter. Inte vi var inte riktigt överens.